Shalom shalom ቤተሰብ እግዚአብሔር አምላክ ከመይጸኒሕኩም ሄሳን ጉስ ፈሻምሊን ጉስ ፍሪድ ወርሜ ዝበለጸ ቃል ዝበለጸ መዓልቲ ዝብል ካብሲ አጅ ስቱዲዮ ድፍኖ ፕሮግራምና አናኹም ሰላሐዲን ምስሓውና ሲብ ንቅርቦይ ወዳሪ ፕሮግራም መሶም ስቶግሊገን በስተ ኡደት ፈደን በስተ ዳገን ኔር ሎሚ ንካፈሎ ቃል ድማ መልሲ ማሃብ ንጻውዒት ጎይታ ዝብል ወዳገንስ ኡዲር የየን ስዋር ትልሐረንስ ካለልሰ በጣም ኢምፖርታንት እግዚአብሔር ጸዋዒዩ መልሲ ወሃብ ትግንሕና ኢና ቪክቲታት ፊሽቶ ጉት ካላር ምን ቪኤዶን ሶን ታሪሙት ካለልሰ ነታ አምላኽ ኣብ ህይወትኩም ዝቆመጦ ጻውዒት መልስን ማሃብ አይትዶንኪዩ ፖይንት ሲጋት አቲ የንስቦር ትደካለልሰ ሶም ሐረን ሆክከትለር ነታ አምላኽ ኣብ ልዕሊኹም ዘምጾ ጻውዒት ሐራይ መባል አይትዶንኪዩ ፖይንት ሲናት አትሰያ ኦኬ ትደካለልሰ ሶም ጉት ሆላት ኦቨር ሊፍ ምኽንያቱ ጻውዒት አምላኽ ብዘይ ምላሽ ኣብ ህይወትና ይስርሕኒ ወዲፋት ሐረንስ ካለልሰ ፍንከሪንት ኡታን ፎር ኩሸናንደ ለተስተጸዋዕኩም ንጻውዒት ምላሽ ንኽትቡ ብዙሕ ነገር ሳምታይምስ ክትገድፉ ትኽእሉ ኢኹም ibland fattar jag emot en kallelse och leva för den så behövs det att man lämnar många saker. ዘግደፍ ይግድፈኩም ንጻውዒት አምላኽ እንተ ደአለሊኹም ኣብ ህይወትኩም ግን ሕራ ይበሉ Så oavsett vad det är ni behöver lämna, om ni vill ha den kallelsen, säg ja till den. ጽቡቕ ምላሽ ሃው Ge en bra svar till den. መጽሐፍ ቅዱስ ማቴዎስ ምዕራፍ 4 ካብ 19 ክሳብ 20 I Matteus evangeliet kapitel 4, vers 19-20. ኢየሱስ እውን ኣነ ድማ ገፈፍቲ ሰብ ክገብረኩም ንዑ ሰዓቡኒ በሎም ብኡን መርበቦም ሓዲቆም ሰዓቡ. Det står, han sade till dem, kom och följ mig, så ska jag göra er till människofiskare. Genast lämnade de nätet och följde honom. ሐዋርያት ናቶም ዝኾነ ትካል ነይሮም Apostlarna hade sitt eget verksamhet. ናቶም ዝኾነ ስራሕ ነይሮም De hade ett jobb. ገፈፍቲ ዓሳይም ነይሮም De var fiskare. ኣብ ስራሖም ከለዉ ይጻውዒት ጎይታ መጺኦም Herrens kallelse kom till dem när de var i arbetet. ንጻውዒት ጎይታ ምሳቕለብሉ ምስ ተረድኡ ግን Men när de förstod Herrens kallelse ብኡ ሒዞሞ ዝነበሩ ነገር ገዲፎም የምስዒቦሞ och genast lämnade allt och följde honom. ፍጥነታዊ ዝኾነ ምላሽ ንጻውዒት ሂቦሞ De gav honom en snabbt gensvar. ብዙሓት ሰባት ተጸውዒና ኢና Många av oss är kallade, ነቲ እግዚአብሔር አምላኽ ኣብ ህይወትና ዘምጽኦ ጻውዒት ግን ምላሽ ማሃብ ኢና men många av oss har varit tröga och inte gett svar till Herren. ሐዋርያት ግን ርኢኹሞም Men här ser vi apostlarna. ብስራሖም ገይሮም ምኽንያት ኣይገበሩን De gav inte ursäkt med deras arbete. ምኽንያቱ ካብቲ ሒዞሞ ዝነበሩ ስራሕ ተጸዊዖምሉ ዘለዉ ጻውዒት ብዕጽፍ ይበልጽ Och det var för att det arbete de hade, det kallelsen var mycket bättre än det arbete de har. ካብቲ ዝገርመኩም ንጻውዒት ኣምላኽ ሕራይ እንተዳኢልኩም Det som är fantastiska när man ser ja till kallelsen. ነቲ ኣምላኽ ኣብ ውሽጥኹም ዘቐመጦ ርእስኹም እንተዳሂብኩም När ni ger det vision ni har i er inre till Herrens vision. ካብ ዝሓሰብኩምሞ ንላዕሊ ትኸብሩ ዳ እምበር ኣይትዋረዱን ኢኹም Ni blir istället uppskattade och hög uppsatta av Gud, inte neråt. ኣብ ምድሪ ትኸብሩ ኣብ ሰማይ ትኸብሩ Ni blir hedrade på jorden, ni blir hedrade i himlen. ናትኩም ናይ እግዚአብሔር ኣምላኽ ስለ ህይወትኩም ዘቐመጦ ኣጀንዳ ኩሉ ኣብ ተጻውዒት እዩ ዘሎ Allt som Gud har lagt för era liv och han vill att ni ska uppstå finns i det kallelsen. ስለዚ ብትኽክል ነቲ ስለ ህይወትኩም ኣምላኽ ዝሓንጸጾ ክትነብርዎ ትደልዩ እንድሕር ኮንኩም ኣብቲ ናይ ጻውዒትኩም መስመር ግድን ክትኣትዉ ኣለኩም Så om ni vill verkligen leva allt som Herren har skrivit om er så behöver ni gå i den här kallelsesvägen. ምኽንያቱ እግዚአብሔር ኣምላኽ ብምሉእ እቲ ንዓኹም ዝመደቦ ኣብቲ ጻውዒት እዩ ዘሎ Och det är för att allt som Herren har förberett för er i era liv är fixat är i den här kallelsen. ስለዚ ንጻውዒት ኣምላኽ ምላሽ እንተደኣ ደሂብና ብዙሕ ክንነብሮን ክንገብሮን ዝግበአና ዓበይቲ ነገራት ኣብ ህይወት ከይገበርናዮም ኖርማል ሰባት ተራ ሰባት ኮይና ክንወዳ ኢና ቆይዘለና Så om vi inte gör gensvar till Herren så kan vi vara personer som går förlust och inte uppnå allt som vi skulle ha uppnått i våra liv. Och vi går bara minus av det. እቲ ጻውዒት ካብ ዓቕምኹምን ክእለትኩምን ንላዕሊ Det kallelsen är högre än er egen styrka och kraft. ንዕኡ ዝኸውን እኹል ጸጋ ከዓ ኣብቲ ጻውዒት ኣሎ Men för att ni ska klara i det så finns det tillräckligt nåd i den kallelsen. መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማይ ቆሮንቶስ ምዕራፍ 15 ካብ 9 ክሳብ 10 Så om vi går i första Korinthierbrevet kapitel 15 från vers 9 till 10. ኣነስ ነታ ማሕበር ኣምላኽ ስለ ዝሰጎግዋ መናእስ ኩላቶም ሐዋርያት እሞ ሐዋርያ ክስመ ብቑዕ ኣይኮንኩን እቲ ዘለኽዎ ግና ብጸጋ ኣምላኽ እየ ዘለኹ ካብ ኩሎም ዝበዝሕ ደኣ ጸዓርኩ እምበር እቲ ንዓይ እተዋሃበ ጸግኡ ከንቱ ኣይኮነን እቲ ምሳይ ዘሎ ጸጋ ኣምላኽ ደኣይ እምበር ኣነ ኣይኮንኩን Det är så här, jag är ju den minsta apostlarna.
inte värd att kallas apostel eftersom jag har förföljt Guds församling. Men genom Guds nåd är jag vad jag är, och hans nåd mot mig har inte varit förgäves, utan jag har arbetat mer än alla de andra, fast inte jag själv utan Guds nåd som har varit med mig. ريخم حواري بأولوس نزني حواري عن التسويعه زنبر السفرة بخلوتهم بعقم النعو بقع كم ديكونا نجيرو. Här ser vi att aposteln Paulus berättade kallelse som han hade fått till det apostelämbete. Han visste att han inte hade tillräcklig styrka för att göra det själv. قلنا تستتصوعلو تصاوعت ملاش سلازهابه نتستتصوعلو تصاوعت نعو زبقع تصقع أملاك أخمستوهابه نجيرونا. Och här berättar han dock att när han sa ja till den här kallelsen som han har fått så fick han tillräckligt nåd för att leva upp till det. سلازيو إزازلو وجن بتصقع أملاك يسولو غيرو. Det är därför han sa det jag är nu, det är genom tack vare nåden. እግዚአብሔር አምላኽ በተን ህይወትኩም አቆሚጥዎ ዘሎ ጻውዒት በረኸት ብዙሓት ክገብረኩም እዩ Gud kommer göra med det kallelse han har över era liv välsignelset för många människor. ሐዋርያት ኣብ ንእሽተይ ከተማ ኣብ ንእሽተይ ዓዲ ኣብ ባሕሪ ልውዕሉ ዝነበሩ Apostlarna, de som brukade vara vid stranden, vid vattnet, vid båten. ንጻውዒት ኣምላኽ ሕራይ ምስ በሉ ግን ንዓለም ብርሃን ኮይኖም Men när de sa ja till kallelsen, de blev ljus för hela världen. بخلا أزراربا نصاوعتكم حرايتلكم عبيت خدكون يخم نونتلكم قلنا أشتغلكون يخم. Som andra ord, om du säger ja till kallelsen så blir du stora människor, men om ni säger nej till den så blir ni små människor. Shalom. Guds